Då är det samma mål. Förhör med Samuel Diaz Sari. Ja, varsågod och berätta. Jag vill nog att åklagaren ska ställa frågor. Okej, okay, då gör vi så. Varsågod åklagaren. Tack. Vi kan börja med Ömer. Känner du honom? Ja, jag känner Ömer. Okej, okay. Och hur länge har du känt honom ungefär? Jag började känna honom under våren 2018 när vi gick i samma skola. Okej, okay. Så relativt snart in på hösten där då. Och har ni umgåtts utanför skolan och så? Ja, det har vi. Och Cecilia Felenius, vet du vem det är? Nej, jag vet inte vem det är. Du har aldrig träffat henne? Jag har aldrig träffat henne, men jag kan ha sett henne någon gång när jag varit ute med mig i Tensta. Ja, okej. Okay. Någon du kan ha sett för att ni bor i samma område? Ja. Så att det här med att träff på Järvafält och så vidare, det är ingenting som du känner till? Nej, det är ingenting som jag känner till. Har du någon förklaring till varför det har berättats om en sån sak? Det vet inte jag. Nej. För så som du berättar så vet du, ska väl inte Cecilia känna till dig ens då? Nej. Nej. Och ändå så har vi ju swishningar som har skett till dig och din syster. Kan du berätta vad det är för swishningar? Ja, vet du. En natt så bad mig Ömer möta upp honom. Så vi möttes i Rinkeby. Och han förklarade för mig att han hade en vän som behövde hjälp med att skicka swish till någon och sedan ta ut de här pengarna. Mm. Han förklarade för mig att det skulle vara en summa som swishas på ungefär 15 000. Och att om jag hjälpte till med det så skulle jag kunna, så hade hans vän sagt till honom att jag skulle kunna få behålla 3 000 kronor från de här 15 000. Mm. Så han förklarade även för mig att det fanns en sorts spärr på det här, så jag behövde fixa ett ytterligare, alltså swish-konto. Så då gjorde vi så att efter han hade förklarat så sa jag, ja, men jag kan hjälpa till. Vi gick till bankomaten i Rinkeby. Jag fick en swish på 5 000 kronor. Tog ut de pengarna. Sen så väntade vi ungefär 5 minuter. Jag såg klockan började närma sig 10. Men då förklarade för mig att jag måste vara hemma innan klockan 10. Det började bli lite för sent. Så då gick jag hem. På vägen hem får jag ytterligare en swish. Och jag tänkte inte så mycket på det. Jag hade ju kommit överens med Ömer då efter de första 5 000 kronorna att vi skulle fixa där imorgon. Så då mötte jag upp Ömer dagen efter. Och jag möter honom i Tensta. Jag tar ut 5 000 kronor med min lilla systers bankkort. Och sedan så tar jag ut 2 000 kronor med mitt bankkort. Och ger dem till Ömer. Och som jag uppfattade så skulle han gå och lämna över de här pengarna till sin vän. Vi säger hej då. Och jag går hem. Mm. Okej. Okay. Så pengarna som gått till dig och din syster, det är Ömer som har legat bakom det och han som har fått alla pengar utom 3 000? Nej, han ska, som jag uppfattar så ska han överlämna de här pengarna till en vän till honom. Ja, för du har gett pengarna till Ömer. Ja, som han sedan, som jag uppfattar det, ska överlämna. Mm. Okej. Okay. Och varför berättade inte Ömer om det här då? Vad menar du? Att du hade gett honom de här pengarna? Det kan inte jag svara på. Nej. Okej. Och Karin Lilja, har du träffat henne någon gång? Nej, det har jag inte. Inte sett ens i området? Nej. Nej. Den här Jaja, är det någon som du känner, umgås med? Ja, jag har ju fått se bild och så under förhör. Ja. Jag känner igen honom. Mm. Om jag minns rätt så bor han, eller har bott i alla fall, någonstans i Rinkeby i närheten av mig. Okej. Okay. Är någon du umgås med? Nej, inte särskilt. Inte särskilt? Nej. Så att ni båda då är misstänkta för medhjälp till försök till mord i ett annat ärende, det är bara en tillfällighet då, eller? Ja, det är en tillfällighet. Tack. Tror inte jag har några fler frågor.
Advokat Hanna Björklund. Tack för dina frågor. Advokat Möttvig. Nej. Advokat Salomonsson. Nej. Petra Lund. Nej. Advokat Stare. Nej, tack. Då är förhöret avslutat.